Arne, han är liten och klen. Han klarar inte det för mycket. Nej. Arne, gå in och ställ dig, inte regna på dig. Det är ju farligt när du... Du är som du är. Ja. Sen kan han bli så himla stöddig också. Det är risk när man blir så himla berömd som jag att man det går inte i huvudet. Det har det inte gjort på mig, för jag är samma länkla kutt som alltid varit. Men om ni ropar på Arne, ska han fara iväg, då vet man inte hur det går. Hej, jo, det är så, Arne, ge mig en penna. Det är så här att jag förstår naturligtvis att ni är himla nervösa nu när ni ska göra den här resan som ni ska göra. Ja. Men det är inget farligt. Alltså, det är en himla trevlig resa. Gunny och jag gjorde den förra året, eller ett halvår sedan ungefär, som vi var där. Jag tänkte jag skulle visa er vad som kommer att hända på vägen. Det är koppla av, koppla av, koppla av. Jag tror att om det är samma, jag tror, det tror jag har hört, så går det, ni ska samlas 8:45 nere vid Gustav Adolfs torg, är det inte så? På den onsdagen. Ja, då samlas ni där och där står bussen och så är Eva-Lotta, det är hon som berättar allting ni får se på vägen. Ska det bli spännande, Glenn? Ja, otroligt. Ja. Och ni kommer att fara, den åker, om vi säger att vi har Gustav Adolfs torg här, sluta nu och vimsa inte runt det. Om vi har det här, så kommer ni åka ut den vägen, någonting, ner. Och första övernattningen, det blir i Danmark. Och där får ni gå och se både på slott och torn och koja. Hela den, det är dag nummer ett. Och så bor ni över där nere. Har du varit i Danmark någon gång på fråga? Nej, det blir första gången. Det är första gången, men visst ska det bli spännande. Sen går resan vidare genom Europa så här. Och ni får se... Sluta och håll på med. Ni får se både det ena och det andra. Jag ska inte gå in och berätta om allt ni får uppleva, för det kommer att bli en fantastisk resa. Men tänk bara på, för ni ska spela fotboll där nere, var det inte så? Eller hade jag hört? Ja, vi vet inte än. Nej. Men om ni gör det, för det är en trevlig sysselsättning. Det är massa som tycker det är skoj, och det är bra att få lite motion också när man är iväg. Vi var nästan inte ut på något annat. Men om ni ska spela fotboll, så ta med egna bollar ner. Det är fruktansvärt dyrt i Italien. Jag var där, Gunnar, jag var där, köpte jag 2 bananer, kostade 8 000. Det är ju om det är sådana priser. Nej, men Kurt, det är ju lire, det är ju inte kronor. Spelar ingen roll, det är lire. Lire eller kronor, det är väl samma pengar eller pengar. Och så slutar gapande nere i regnet. Men jag tänkte jag ska göra så här. Den här resan, alltså själva, den kartan kan ni ta med er och ha i bussen. Låt den gå runt så kan ni titta på den nu innan ni åker också, så vet ni lite grann vad ni ska. Men jag tänkte, och jag skulle också gå in lite grann på, det kanske är mer till Olle Nordin där nere förstås. Ja. Har du lust att komma ut i regnet och ställa det här uppe? Nej? Ja, då får ni berätta för honom sen. Det är alltså själva taktiken när ni ska spela boll. Jag vet att ni ska möta Brasilien till exempel. Hej Olle. Brasilien. Jag kan inte få... Här kommer Olle. Jag ser vi Olle. Vad fint om du står här. Eller om du står där. Ja. Så ska jag rita. Hon har fått lite. Vi tar nog bort henne nu just idag. Jo, så är det så här. Brasiliansk fotboll är jag kanske inte expert på. Riktigt, klart jag kan det. Men jag är inte så hemma på just den. Men nej. Däremot skotsk fotboll. För de ska du väl möta också. Ja, det stämmer. Ja. Och det är ganska lätt. Jag kan, om du står här så står du inte i vägen för som man ser. Eller om du står här så står du inte i vägen alls. Men dra inte. Någonting. Ja, eller bakom så går du, så kan du titta över kanten. Där står du bra. Ja, visst. Kan du titta fram? Jo, nej, men de här skottarna, de man kan säga att skottarna känner ni igen när, direkt när de kommer ut på plan. Om ni undrar vad de är, vilka ska vi möta. För då kommer, de har såna här rutiga kjolar på sig hela tiden när de spelar så här. Jaha. Så här är en riktig, här kan man säga, här, så här, någonting så ser de ut, och så har de boll med sig. Det är inte säkert att de har bollar heller, för de är ju så fruktansvärt snåla skottar. Och det gör att det är inte säkert att ni får låna bollarna på stället, så menar, utan att jag menar, de är alltså, men det är inte det, utan de skäl som korpar på plan. Det har varit, de gångerna jag mött skottar, så kör de, då tar de bollen och så tar de, kör den upp, alltså de gömmer den här under kjolen. Så att, det är ganska vanligt, så om ni ser skottar som går så här, vad gör du? Ja, har du bollen? Nej, det är klart.
klart du har bollen. Nej, jag har ingen boll. Ta, släpp ner bollen. Jag släpper inte ner bollen. Så står de ofta så här och när jag släpper inte bollen, så går de så här. Och men herre, du får väl släppa ner bollen. Nej, jag släpper inte bollen, har sagt. Du får ta den själv. Det är det de vet. Man går inte gärna in under kjolen där och. Men det är Kurt. Ja, vad bra. Då vet man att de som dömer, det är de som blåser i säckpipan. Nej, men nu. Nej, men det är ju så. Vad var det nu? Har du inte blivit ett dugg bättre? Jag trodde att när du fick en spårvagn i huvudet så skulle det hända någonting i dig. Ja. Du är samma gamla Arne som du var innan. Det är väldigt tråkigt att det hände någonting. Nej, men det var... Jag såg en domare. Han kom så här. Då var det en skotte. Han har varit där och plockat upp bollen. Vad gör du? Ja, har du bollen? Nej, släpp den här. Släpp ner den, nej jag släpper inte ner den. Släpp ner den, nej jag släpper inte ner den. Släpp ner den, nej jag släpper inte ner den. Nej. Och då kan vi inte spela, nej. Då slutar vi, ja vi. Då slutar de. Och han gick ut. Då sa han till domaren, nej jag vet, du vågar inte ta den ändå. Och det är sånt, sådana fula tricks. Kör dem. Vad fint. Sen är planen... En rutig. Ja, den är... Ja, det, frågan är om nej, det är inte så viktigt hur ni gör, utan om du tar den så har du i alla fall bilden på han med den er. Så jag tror att... Har du fått någon... Har det här hjälpt dig i din planering på något sätt? Ja, det tar ju tid innan man kan suga åt sig all den här informationen, men vi ska ta itu med det här med en gång ikväll. Redan ikväll? Ja, det kommer vi att prioritera. Det är bra, då hoppas jag att jag har varit i någon... Men du, någon Olle! Hitta, någon... Olle! Finns det ingen dalmas med? Finns det ingen dalmas? Är han? Mats Gren! Hej! Ja, det är ju kanonbra! Står nu inte här och jönsar dig, Arne? Det är en riktig dalmas! Ja, visst är det, men ta blocket och kom in. Va? Ta med dig blocket in här, Arne, vi får... Men lycka till nu, gubbar, och så ha det bra, hoppas jag att ni ser.